Det här är en strykbräda med en bred strykyta som är perfekt för regelbunden användning om du har ett strykjärn med ångfunktion. Och kvaliteten är fantastisk. Därför levereras denna strykbräda med en garanti på 10 år. Strykbrädan är extremt stabil och har ett extra stort metallstöd för ångstrykjärn som passar alla normalstora ångstrykjärn, men även vanliga strykjärn. Bomullsöverdraget har ett elastiskt skumskikt och är utformat för att alltid hålla sträckt. Den smarta strykbrädan har en säkerhetsspärr som gör att den inte kan fällas ihop av misstag. Ett måste när man har små barn. Dessutom förhindrar låset i underredet att strykbrädan fälls ut av misstag. Den ånggenomsläppliga arbetsytan är 124 gånger 38 cm. Höjden kan justeras i 7 olika steg från 75 till 98 cm. Och dessutom finns utbytbara supersnygga överdrag som passar perfekt.